Okej, Fredrik, ni har tittat på Spegeln från Short Game Games som jag älskade. Ni har fler produkter och det här är ju en av dem. Kan du berätta mer vad du håller i? Absolut, det här är Short Game Games Putting String, puttningrep. Den har varit väldigt populär med de spelarna som jag coachar och de som har redan sett den. Inkluderar dig själv. Yep. Så det funkar så här. Vi har två, vad ska man säga, pelare. Ja. Vad säger man? Pinnar kan pinnar, pinnar blir jättebra. Pinnar på svenska. Med rep emellan. Där du kan jobba på flera grejer. Största grejen är att ännu en gång starta bollen online. Då, på din linje. Så du sätter ena pinnen bakom hålet. Försöker hitta en rak putt. Vi har hittat en relativ rak putt här redan. Sätter ner den här då. Sen så lägger du bollen under repet. Och försöker starta bollen så att den rullar under repet hela vägen till hålet. Direkt så kan du se med lådning putter här. Om du startar bollen lite för mycket höger så kommer du se att den rullar till höger om repet. Startar den lite för mycket till vänster, andra grejen. Vänster om repet. Så då kan du se, startar den vänster till exempel, bladet är antingen för mycket förstängt eller spåret är för mycket till vänster, så du kan få bra feedback vad du behöver göra för starten online. En annan grej som vi har lagt till på en av pinnarna, du kan låta repet gå ner här på den raka linjen. Sen så har vi ännu en gång de här graphics på själva pinnen där du kan bygga en gate då. Med avstånd, samma grej här från till exempel 12 tum måste det vara inom 0,75. Så har vi markeringar på repet här, så att om vi sätter bollen här på första markeringen. Sen så har du tre markeringar här. Den första har du från är 8 tum från bollen. Om du sätter gaten där så måste du vara inom en grad felmarginal. Den andra markeringen är 12 tum från bollen. Där måste du vara inom 0,75. Tredje, 17 tum, måste du vara inom 0,5 för att kunna starta bollen genom gate. Så om vi sätter en gate här, 12 tum från bollen. Ser vi till så att mitten av den här är på repet. Sätter vi en peg på varje markering. Där, perfekt. Sätter vi tillbaks pinnen bakom hålet. Så nu har du då en gate som du har skapat. För att kunna starta, om du startar bollen nu genom den gaten, så måste du vara inom 0,75 grader för att få den att starta rätt. Så ännu en gång har du en bra möjlighet att mäta hur duktig du är faktiskt på att starta bollen online. Mäta, återskapa, och det är ju nyckeln för alla. Absolut, så att det är jättebra grej, jättebra visuellt för att se hur du behöver starta, eller om du startar bollen efter din tänkta linje. Vi har också de här små markeringarna du kan dra på repet för att se till så att baksvingen och framsvingen är mer matched up, mer matchad då. Om du kollar på Tiger och många duktiga puttarna, deras baksving är lika lång som deras framsving för att få en sekvent rörelse. Då. Så om du är en spelare som till exempel svingar klubban för kort bak och lång fram, så kan det här absolut hjälpa dem att se till så att du har samma avstånd i baksving och framsving. Så att det är Short Game Games Putting String där. Jag använder den jättemycket, många av mina spelare älskar den, bara för att kunna träna ögonen, se en rak linje och verkligen få bra feedback på hur duktig du är att starta den online. Och jag tycker, återigen, en fantastisk produkt, någonting som jag har sett många gånger på nätet, proffs som använder, amerikanska tränare som använder, svårare att få tag på i Sverige. Och dessutom alla de här härliga grejerna du har lagt till är ju fantastiska. Ja, precis. Så att du kan mäta hur duktig du är. Liksom. Ja, precis. Tack så mycket, Fredrik, mycket intressant.